Den tredje matchen idag utöver då Holland, Danmark och den sena matchen Italien, Paraguay, det är ju Japan, Kamerun. Där i alla fall jag är lite nyfiken på, jag tror att Kamerun kan gå riktigt långt i den här turneringen. Ja, det skulle vara kul. Man har ju väntat på dem ända sedan deras första genombrott 82. Och sen 1990 gick de till kvartsfinal i Italien, VM Italien. Så, och just nu när man spelar i Afrika skulle det vara kul att se dem gå vidare. Man funderar ju på det här med om de kan hålla igen. Man minns ju en del brutala kapningar genom åren. De spelar ju ganska vårdslöst ibland, så att det ska bli väldigt intressant. Men det känns som att de ändå har skaffat sig en ansenlig erfarenhet av, ska jag säga, taktiskt disciplinerad europeisk fotboll. Så att det är någonting med magkänslan här som säger att Kamerun kan gå riktigt bra här. Det är många spelare som spelar i Europa, så det ska bli kul att se Eto'o och spela på topp igen. Han har ju fått offra sig mycket i Inter och spela på kanten och jobba hem. Han hoppas han gör många mål. Han har ju visat sig vara en riktigt, riktigt fin lagspelare den här säsongen i Inter. Ja, jo då, han har ju gjort mindre mål än tidigare, men han har ju offrat sig mycket för laget. Och får se om man kan följa upp med en fin insats i VM då och leda Kamerun till en riktigt bra resultat. Förutom trippen han mäktar med här under klubbsäsongen. Vi måste prata lite Japan också. Där, återigen då, eftersom du har det italienska perspektivet här. Jag är i alla fall väldigt nyfiken på att se om Morimoto inte kan få speltid längst fram. Han har ju spelat riktigt bra i Catania. Ja, det hoppas jag också. Catania är mitt andra lag eftersom jag har mina rötter där, så jag hoppas få se honom. Sen har vi Nakamura också som kanske får spela från start. En gammal bekant också från italienska ligan. Då vet vi att det är inget fel på frisparken i alla fall om det är Nakamura som har hand om dem. Ja, nej, verkligen inte. Ja, det ska bli spännande. Det blir nog en rolig match mellan de här lagen. Ja, det ska bli spännande som sagt vara Morimoto, för att det är ju alltid målskyttet som är frågetecknet i det japanska laget. Mittfältet brukar man ju faktiskt klara av riktigt bra i modern tid. Man har varit både Nakata och, som du säger, Nakamura, och även backlinjerna har ju fungerat riktigt hyfsat. Så det är väl egentligen målvaktsposten som av tradition har sett lite svagare ut, och målskyttet, så att Vi sätter hoppet till Morimoto. Får se om det blir flera måltavlor. Det har ju varit en del redan. Och den här bollen har fått mycket kritik också. Men så är det alltid när det är VM. Liksom. Det är lite PR, tror jag. Så är det. Vi får se om vi får rätt här då. I det vi har förutspått. Lite trötta Holland, Danmark, Japan, Kamerun. Ja, vi får väl se om Kamerun är så bra som i alla fall jag tror då. Jag tyckte att Mario höll med mig ganska mycket. Och så får vi se på titelförsvararna Italien då, hur det går mot Paraguay. Jag tror i och för sig att det är bra att börja lite så här småknackigt. Så jag säger, varför inte börja med oavgjort mot Paraguay? Nej, det är nog bättre med en seger. Om det blir oavgjort nu och sen blir det oavgjort nästa match, då kan det bli nervöst. Men ska inte Italien alltid börja lite lagom sådär? I och för sig, 1982 blev det 3 oavgjort och man vann titeln. Det viktiga är ju att gå vidare. Sen kan allt hända, som sagt. Som sagt var, inte speciellt stor press på Italien då. De tar sig vidare från gruppspelet. Jag är lite tveksam bara till också spelare som Cannavaro och Gattuso som mer eller mindre lägger av efter den här säsongen. Cannavaro flyttar till Arabien och Gattuso har sagt att han inte orkar spela landslaget längre. Frågan är hur motiverade de är, men de kanske är det. Det är sista chansen här för dem. Ja, vi avslutar med en rejäl brasklapp då från Mario. Jag tackar för att du kom hit, Mario. Hoppas vi får hitta dig någon mer gång under VM. Nu ska du åka lite på semester först, eller hur? Men VM är långt. VM är långt. Vi får se vad som händer. Hoppas att Italien hänger med. Tack så mycket, Mario. Tack, Christian. Hej. Ciao.